Startbilen rullar, det är klart för startlopp 6, V64, 3, V41. Stycken är nummer 4, Lightning Photo. Vi har då 11 stycken ekipage som är samlade bakom startbilen som har 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V64:s tredje avdelning, V4:s första till ledningen 2 Jonas Sida, utmanad av 5 Armani VP, längre ut 7 Oki Doki Face, galopp för 9 Big Bill Back. Nummer 5 Armani VP på väg att ta över från 2 Jonas Sida när vi är mitt i den första svängen, tredje invändning. Diskvalificerad nummer 9 Big Bill Back, André Eklund. Som trea på innerspår följer ett Day Sun Dream. Vi har där bakom i fjärde invändigt 3 Honeydew. Framåt först i andra spår nummer 6 Safra LB. Via tredje spår 7 Oki Doki Face 500 meter på 12,2. På ledande 5 Armani VP favoriten som har 1500 meter kvar till mål. Fortsatt via tredje nummer 7 Oki Doki Face. Som nu landar först i andra spår, ger då andra utvändigt till 6 Safra LB, tredje utvändigt 10 Abbas America. Längre ner har vi fjärde utvändigt för 11 Tengil. Där bakom som femma i andra spår, nummer 12 Breida Blix GT. Och allra sist i andra spår avslutar nummer 8 Impression. Attack i tredje spår från 11 Tengil, samtidigt som 5 Armani VP passerar 1000 meter på 15,3. Här kommer 11 Tengil snabbt fram utvändigt. 5 Armani VP inför slutrundan ger då andra utvändigt till 7 Oki Doki Face. I rygg på ledaren 1, 2 Jonas Sida. Tredje utvändigt 6 Safra LB. Som trea på innerspår 1 Day Sun Dream. Där bakom fjärde invändigt 3 Honeydew. Längre ner i andra spår som 4 följer 10 Abbas America. Där bakom 12 Breida Blix GT. Avslutar fältet gör 8 Impression. De är ute på den sista bortre på väg upp till 1500 meter med nummer 5 Armani VP ledningen 11 Tengil utvändigt. 1500 meter kilometer tid 14,7. I rygg på ledaren 2 Jonas Sida. Där bakom följer ett Day Sun Dream som nu har lucka utåt när vi går in i slutsvängen. Det är mindre än 500 meter kvar. Nummer 11 Tengil har nu grepp på 5 Armani VP där bakom. Smygen ut 2 Jonas Sida ut 2 utvändigt. Prova direkt i tredje spår bakifrån. Kommer också 12 Breida Blix GT som är framme som 4-5. Men 11 Tengil som har tagit över här vid upploppets början. 2 Jonas Sida försöker. Men 11 Tengil som har klart grepp om loppet med 150 meter kvar. Mellan hästar 1 Day Sun Dream som går bra förmodligen mot andra platsen. Men ingen kommer att röra nummer 11 Tengil. Resultat lopp 6, V64-3, V4:ans första avdelning. Här segrade nummer 11 Tengil, Peter Untersteiner. Tvåa blev ett Day Sun Dream, Sven Dyrberg. Trea nummer 2, Jonas Sida, Maxim Maré. Ordningsföljd 11-1-2. Segrande Tengil är uppfödd av Peter Fog, Danmark, ägd av ICKB Uppsala. Tränad och körd av Peter Untersteiner.
Välsa kretsen kring Tengil, hjärtligt välkomna till prisutdelningen i Vinnarcirkeln. Varsågoda. Tengil. Han har varit i Nangijala och vänt den här hästen. Han har ju galopperat bort mycket pengar i sin karriär. Men när han har gått helt fritt så har han visat bra kapacitet. Nej, jag vill bara att du tar tvisten så får ägaren dig. Det var inte knappt liksom. Det var inte knappt, säger ägarna. Nej, han vann väldigt lätt idag. Han var riktigt fin idag. Funkade bra i aktionen. Hur förbannad har du varit, kanske inte på hästen, men över det totala med den här? Jo, han har gett oss många gråa hår och han är väldigt känslig i psyket och ängslig av sig. Och sen har han galopperat mycket i slutskedet och ja, vi har varit nära att ge upp emellanåt. Men sen blommar han ju till och visar att han, där finns en hel del kvar i han och att han bär sina pengar och därför har vi kämpat vidare. Och nu, har du kommit rätt på han nu, känns det som? Det har jag ju trott flera gånger innan och sen hamnar vi på ruta ett igen. Men vi har faktiskt gjort en ändring här nu de två sista starterna och det har flytit riktigt bra. Vad då för ändring? Ja, det är med balansen. Vi har ju, vilken balans? Hans skoning. Vi har haft många olika prover på han. Hittade vi något som funkade sen i 10 starter och helt plötsligt funkar inte det. Och hästarna ändrar ju sig. Men hur mycket psykologi är det när du hoppar upp bakom Tengil? Och du vet, var det inte derbyförsök han hoppa bort i Danmark redan som 3-åring? Ja, det var ju 4-åring. Han vann ju derbykvalet med, eller han ledde med 3 längder och så hoppar han i mål. Och så har han gjort, jag tror 10 gånger i varje fall han har galopperat sista 100. Har du varit mer benägen på att sätta upp andra kuskar än dig själv på just den här hästen för att få nya vinklar? Ja, men det har inte spelat någon roll. Han har nästan gått bäst för mig ändå, faktiskt. Så ja, det är väl verkligheten. Så det hänger nog inte på det. När känner man vilken dag han har vaknat på? Ja, det är väl hur fräsch han är för dagen och så vidare. Och banan är väldigt mjuk och fin idag och det passade han perfekt. Hur var känslan med upploppet ner? Den var god, men jag vågar inte andas ut för en. Han kan gå över i passgång, det har han gjort tidigare. Det är mycket om du på den här. Ja, det är det. Så det är ett härligt gäng bakom och de gläds med det och ägt hans från början. Så jag gläds med dem att vi får några ljusglimtar emellanåt. Grattis. Tack. Peter Unterstein i Tengil. Och här har vi en man med en mössa som heter Tommy Börjesson. Hur mår du, Tommy? Jo, det är jättefint idag faktiskt. Idag är det jättefint. Ja, idag är det bra. Hur är det att äga Tengil? Det är trevligt och det är ett trevligt sällskap också. Så vi har det ihop faktiskt, har vi. Hur viktiga är resultaten för dig? Kanske inte det allra viktigaste faktiskt, utan det är ett väldigt gott intresse att ha häst faktiskt. Är det. Vad tänkte du inför dagens start? Nej, pengar tänkte jag faktiskt, om han skulle kunna komma i alla fall bland de 3 första. Men det var jätteroligt att han vann faktiskt, det får jag säga. Hur många hästar har du varit med på? Detta är andra hästen och det är samma gäng, konstellation ungefär. Vad är det bästa med att äga häst i en sån här stor grupp? När det är gemenskapen lite grann och få mejl och lite sådana så att man blir uppdaterad på travet och då blir travet mycket roligare också faktiskt, helt klart. Det förstår jag. Stort grattis. Tackar. Vi säger grattis till kretsen kring Tengil, Peter Unterstein som tar hem dagens 6:e lopp. Body's too young, took like his mama went off and left him. She wanted more from life than he could give. I said somebody's got to take care of him. So
Sigrid Fleering, lopp 6, V64-3, tillika V4:ans första avdelning. Här kommer vinnaren nummer 11, Tengil, tränad och körd av Peter Untersteiner.